varmt välkomna hit till Flipperiet och till Black Ops. Och ett extra stort välkommen till Ruben Östlund. Och idag här så ska Ruben tala utifrån rubriken med dilemma som utgångspunkt. Jag lämnar över ordet till Ruben. Tack Christer, tack till Atrium. Det är kul att vara här bara. Litteraturfestivalen, det är den första liksom, litteraturfestivalen som jag har fått åka på och varit på boksignering och sådär. Jag kommer bland annat prata lite om hur vi har utvecklat de här idéerna och hur vi har skrivit manuset och hur jag tycker att man ska producera när man håller på med rörlig bild som uttryckssätt. Och det man kan säga med det här, vi har gett ut då Turist som i bokform och jag har aldrig skrivit manus i en American Standard-form som ni kanske känner till hur den är. Några av det. Att det börjar med interiör och så står det en plats och sen så en tid på dygnet. Och sen så skriver man bara vad som händer i bilden och sådär. Utan jag har varit mycket mer att jag, när jag skrev den sista nu, har skrivit mycket mer litterär form. Alla mina tankar och bara skrivit ner det som jag har varit intresserad av. Så att jag kommer inte prata om manuskrivande eller utvecklande av idé på något traditionellt sätt överhuvudtaget. Jag tycker att det traditionella sättet att producera film på, som man delvis får lära sig väldigt mycket på filmskolorna, är ganska begränsande och gör att uttryckssättet med rörlig bild inte kommer till sin fulla potential. Så att jag tänkte berätta lite om hur jag startade det första projektet som blev min första långfilm i Tarmongot. Och vad vi hade satt upp för attityd på det produktionsbolaget som jag gjorde tillsammans med en kompis till mig som hade gått på Filmhögskolan i Göteborg. Men först ska jag bara berätta hur jag blev intresserad av att filma överhuvudtaget. Det var så att när jag var i runt 14-15 års åldern så åkte jag jättemycket till Haparanda där min mormor och morfar var bodde och där min mamma var uppvuxen och där började jag åka skidor och skidåkning blev jag väldigt väldigt intresserad av, utförsåkning, och jag började närma mig filmandet genom att filma utförsåkning, att göra skidfilmer, och skidfilmer de är ungefär uppbyggda liknande som skateboardfilmer, det är liksom bara bilder som är musiksatta och där skidåkarna försöker göra så spektakulära saker som möjligt. Så jag hade ingen cineastbakgrund eller så. Jag har aldrig varit speciellt intresserad av filmhistorien. Inte det idag heller egentligen. Utan jag har helt andra inspirationskällor. Så att det var med de här skidfilmerna som jag började på Filmhögskolan. Och Filmhögskolan var rolig på det sättet i Göteborg att den satte ingen skillnad mellan fiktion eller dokumentär. Utan man studerade båda delar. Och de var ganska öppna för att man skulle använda sig av den här nya tekniken. Det var den digitala tekniken när det kommit då. Och den är treårig. Och när vi hade gått ut därifrån, då startade jag och Erik Hemmendorf då ett produktionsbolag som heter Plattformproduktion. Och jag tror att vi hade satt upp några regler för oss själva när vi skulle starta det här produktionsbolaget. För vi hade sett så många kompisar som hade varit aktiva inom filmbranschen som hade lagt ner jättemånga år på utvecklande av manus, ansökningar av pengar, där sedan de här projekten blev nedlagda, aldrig blev gjorda. Och vi tyckte det var sånt fruktansvärt slöseri med resurser. Alltså, det fanns personer som hade jobbat 3 år med ett manus, sen så blev aldrig filmen gjord. Så vi sa till oss själva att vi ska vara de som bestämmer om ett projekt ska bli av eller inte. Och sen vill ni vara med på Filminstitutet. Vill konsulenten vara med, då får de bara det. Är de inte med, då kommer de missa tåget. Så vi vill skapa en sorts attityd om att det är de som har någonting att riskera. Det är de som har någonting att missa om de säger nej. Snarare än att vi ber om lov att få göra våra filmer. Och det gjorde också att vi satte igång med produktionerna innan finansieringen var klar. Och det är nog en bild som jag har väldigt mycket av filmproduktion. Eller kulturproduktion i stort, liksom, att man producerar först, sen får man betalt. Och man förlorar nästan aldrig på att börja producera. Och jag tror att det kanske är lättare att förhålla sig i Göteborg och i Umeå och sådana ställen där inte man är så nära pengarna. För då är det liksom, då måste man ta det steget liksom, för att få någonting gjort. Men varenda film, till och med Turist, så har vi varenda gång inte varit fullfinansierade när vi har satt igång med det här projektet.
Och i turismen fanns en ganska rolig historia. Det var, vi hade spelat in i 2 månader. Och Erik skulle gå på semester, som är producenten då. Och vi hade fått in en sån här faktura på 800 000 som inte vi visste hur vi skulle betala över den här sommaren. Och han skulle precis gå på semester. Och har den här jävla fakturan hängande över sig då. Det var ju ingenting som man ville. Och precis då löste sig den här finansieringen och liksom, vilken otrolig lättnad. Och Erik berättar alla de här sakerna för mig. Det här får jag reda på i efterhand när filmen är klar. Det är ju väldigt, väldigt skönt. Det är ju skönt för mig att slippa ta i det. Men jag har aldrig fattat riktigt den ekonomiska pressen han har varit under. Och då visade jag honom ett klipp som jag tyckte var fantastiskt på YouTube. Jag kommer visa många YouTube-klipp här då. Som ni gärna får titta på sen när ni kom hem. Och det var Shanghai Tower hette det. Jag vet inte om det är någon som har sett det här. Det är 2 ryska killar som klättrar upp i en byggnad i Shanghai som är fruktansvärt luftig och obehaglig att titta på. Det är, liksom, det är nästan smärtsamt att titta på det här klippet. Ni måste söka upp det. Och de här, när de här 2 killarna klättrar högst upp ut på en byggkran liksom, och så har de såna här GoPro-kameror på sig. Och jag visade det för Erik. Och då sa Erik så här, ja, det är så det känns att sätta igång en film innan den är färdigfinansierad. Fattar jag plötsligt vilken press han är utsatt för hela tiden. Och jag tror att det är mycket den kombinationen. Erik har varit villig att ta en risk, vi har kunnat göra det. Ekonomiskt visst på vårt eget bolag. Vi har bestämt att vi ska göra filmerna. Som har gjort att vi har kunnat ha en kontinuitet i produktionen av filmer. Turist är ju den fjärde långfilmen och de har kommit ungefär med 3 års mellanrum hela tiden. Och att vi också har bestämt oss att vårt intresse är det som är det absolut viktigaste att hålla kvar när det gäller vår yrkesroll. Alltså överger vi vårt intresse, då överger vi också vår största resurs. Överger vi det som vi tycker är intressant och roligt, då kommer vi snart inte tycka det är kul att hålla på med det här längre. Och då kan vi inte hitta någon ekonomi i detta. Utan om vi bara lyckas identifiera vårt eget intresse, det som vi tycker är spännande och roligt, så kommer vi också kunna generera pengar för att producera saker. Och men jag ska, eftersom jag vill visa mer YouTube-grejer, eftersom jag vill att det ska göra oss fria från den här filmkonventionen. Jag vet inte alls hur okonventionella ni är och sådär. Ni kanske är liksom långt framför mig när det gäller. Jag kanske är totalt bunden till en massa bojor om konventionen vad ni är. Men jag ska i alla fall prata lite hur jag kände då när jag gick ut. För då, när jag gick ut skolan, så kände jag att filmbranschen är så extremt konventionell. De här filmerna som man får se på bio, de följer en mall som gör att jag är jättetrygg som åskådare. Jag vet precis vad jag ska tycka om det jag tittar på. Allt är förpackat under någon sorts filter av trygghet liksom. Och då gjorde jag ju min första långfilm som hette Gitarrmongot. Där tror jag hade en liksom en idé om att jag ska bara göra åskådaren så osäker som det bara går. Och jag tror att det var jätteviktigt att biografvisningen var en kontext som den här filmen skulle in i. Att den filmen jag gjorde, den var tvungen att presenteras i biografkontexten. För annars så skulle den inte bryta tillräckligt mycket med förväntningarna för att det skulle skapa osäkerhet. Och då var ju biografen, liksom, jag upplevde den väldigt konventionell. Den är fortfarande väldigt konventionell. Men det hade inte gått att visa den här filmen på YouTube, för då hade inte den skapat någon brytpunkt överhuvudtaget. Men däremot när de här filmkritikerna var tvungna att sitta i biografsalongen och titta på detta. Jag liksom bara gnuggade händerna när jag tänkte på att de skulle ha såna jävla problem att förhålla sig till det. Och jag förstod också, bryter jag tillräckligt hårt med det, då kommer jag skapa mig ett utrymme som regissör. Då kommer man börja relatera till mig på ett visst sätt. Så det var en ganska spekulativ liksom. Jag fattar, nu ska jag göra komma på de mest producerade situationerna. Jag vet inte om det är någon som har sett det, men du kan söka på det också sen, så kan du få se lite bilder ur den här filmen. De här karaktärerna som är med, som väcker mycket frågor om vilka de här filmerna är. Så det var ju människor som egentligen spelade rollen av sig själva. Och sen då så kom den här filmen ut i Sverige. Och man kan väl säga att det delade upp liksom kritiken i två läger. Det var de som tyckte att det var jättebra, och så fanns det de som tyckte att det var jättedåligt. Och det använde vi på DVD-omslaget till Gitarrmongot. Och det var ju också ett sätt att neutralisera all kritik. Så att vi ställer oss över det här, vi vet precis vad vi har gjort för någonting. Det är inte så att vi är överraskade att Nils Bäck Sundgren tycker att den är en dålig film.
Och då gjorde vi så på omslaget att på baksidan av Itarmomo så stod det liksom årets bästa svenska film. Och där hade vi alla fyror och det fanns en femma. Och sen när man kom hem med den här DVD:n och skulle stoppa in den i DVD-spelaren och öppna det, så stod det på insidan årets sämsta svenska film. Och där hade vi alla tvåor och ettor. Och jag vet att jag hittade på några tidningar också. Ingen moral och sådär skrev jag. Och, egentligen var det ingen som hade sagt att det var årets sämsta svenska film, men kom nog han filmkritiken Ronny Svensson. Han hade sagt att det var en av årets tre sämsta svenska filmer. Då ringde jag upp honom och sa, kan du inte säga att det är årets sämsta svenska film? Ja, okej, jag kan väl göra det då. Då presenterade honom på insidan, Ronnys rullar eller vad han tog igen efter då. Och även det var ju ett grepp att liksom försöka skapa någon sorts osäkerhet hos åskådarna. Att det här, ni måste börja titta på det här utifrån ett annat perspektiv än vad ni är vana vid. En av kritikerna som fick vara med på insidan, hon hade sagt att det här är inte en film. Och det tycker jag precis var den typen av reaktion som pekade ut hur konventionellt filmområdet är. För man börjar prata om tekniken som att den är en beskrivning av innehållet. Man börjar prata om att film är synonymt med... Ja, men jag tror att vi alla har tankar om vad film är synonymt med egentligen. Men hon använde ordet så felaktigt då, så jag tyckte att det ramar in precis hur konventionella det är. Och om man bara jämför om hur vi pratar om fotografi, så frågasätter vi aldrig när vi ser ett fotografi. Det är inte fotografi. Vi har inte lika stark relation till att innehållet är bundet till uttrycksformen. Men när det är film, då använder man väldigt ofta ordtekniken på ett felaktigt sätt. Då. Så därför där någon gång så tyckte jag att det började bli mer intressant att använda sig av begreppet rörlig bild. För rörlig bild har vi ungefär liknande relation till som vi har till fotografi. Vi har inte massa innehållsmässiga förväntningar om vad det ska vara för någonting. Och jag tänkte att vi ska... Eftersom detta är en manuskurs nu så ska ni få se ett av de absolut bästa rörliga bildklippen som finns, enligt mig då, i filmhistorien. Under alla de här 100 år, lite mer än 100 år som den rörliga bilden har funnits. Och den heter Battle at Krieger. Jag vet inte om det är någon som har sett den. Är det? Ja, det är några, men den är värd att kolla på hur många gånger som helst. Vi har haft så jävla kul när jag åkte runt på olika festivaler och så visat det här klippet för regissörskollegor. För det är ju som att de är helt bortkopplade från internet, filmregissörer alltså. Har du tittat på det här på YouTube? Kollar ni någon gång på YouTube? Nej, men de tittar liksom aldrig på YouTube. De håller på att titta på gamla, jag sitter sen Kane verkligen. Nu ska jag visa det bästa rörliga bildklippet som de har producerat om mänskligheten hittills. Oh my god. Can we get the baby? Oh my god. She's going for him. She caught him. Ja, men här ser man ju rörliga bildens liksom kvalitet tycker jag. Det är ju ett realtidsförlopp liksom, och hur intensivt och vändningarna som är det. Det är lite provocerande att vändningarna nästan är lika en Hollywoodfilm ju. Det kommer liksom en flock som lever i fred och frihet. Och så plötsligt kommer ett yttre hot i form av lejon. Och barnet blir kidnappat. Och så innan det slöar, liksom innan det, vi måste ha en vändpunkt någonstans, och då kommer krokodilen. Och sen kommer de ju tillbaks då och ordningen återställs. Alltså det är ju väldigt, väldigt så. Men det ska man inte luras av, för det går inte att skriva någonting sånt här i en och en halv timme som har samma typ av kvalitet som det här klippet har. Men jag tycker, eller ett av målen måste ju vara att vi som sysslar med rörlig bild ska överträffa de där bilderna. För att vi kan ju inte sätta våra ribba lägre än det där som finns där. Det är ju de där vi måste mäta oss mot. Alla de här miljontals som har en videokamera som kan lägga ut en bild på grund av att man har stött på ett ögonblick som är väldigt intensivt. Jag menar, det är de här bilderna som säger någonting om tillvaron tycker jag. Jag tycker att de här bilderna berättar extremt mycket mer om tillvaron än vad 99% av all film gör. För det är så mycket av filmen som är liksom där man försöker använda sig av någon sorts
en sorts universum som man reflekterar om igen. Och man tror att man ska förhålla sig till det här universumet för att det är så film ska produceras. Medan man då ofta överger sitt eget intresse. Jag kan inte komma på hur många gånger som jag har suttit liksom och skrivit när man ska börja hitta på scener. Vad som händer sen efter någonting och så vidare. För att man ska skapa någon sorts historia. Det var väldigt viktigt för mig när det gällde hur jag gjorde gitarrmålet. Utan där var det så här, jag bara skrev ner de scenerna som jag hade lust att filma. Och sen så blev den filmen ganska fragmentarisk. Men det var jätteviktigt för mig att inte hitta på någonting som låg emellan. För jag tror att jag hade kommit bort från mitt egna instrument då. Jag tror att jag hade liksom... Efter det så hade det varit svårare för mig att gå tillbaka till någonting där jag faktiskt kunde vara väldigt, väldigt trogen till det jag tyckte och tänkte. Så gitarrmålet blev verkligen bara en liksom fragmentariska olika nedslag med personer som skulle provocera publiken på något sätt. Göra publiken osäker liksom. Och som jag sa innan så tror jag också att det var en spekulation. Och att jag tycker inte att spekulation behöver vara ett dåligt ord. Men det får man ju lära sig när man kommer konst. Spekulation är dåligt. Utan vi ska bara göra saker som är genuina. Ett genuint uttryck som liksom bara är ren ärlighet. Vad är det? Vad är ren ärlighet? Att spekulera är att man vill erövra ett utrymme. Jag vill ju erövra ett utrymme. Jag vill ju att folk skulle veta vem jag var och vilka filmer jag gjorde. Jag ville vara en filmregissör. Det är ju genuint att vilja det. Och då förstod jag ju att om jag bryter tillräckligt hårt med allt det som finns på bio, då kommer jag plötsligt att skapa mig ett eget utrymme. Jag tycker man kan tänka på det, att bryta väldigt hårt med en konvention kan göra att man skapar ett utrymme. Men då måste man också veta vilken kontext man ska presentera saker i. Det går inte att bryta med en konvention på YouTube. Den kontexten är alldeles för stor. Då får man hitta på som ISIS gör eller liknande. Då måste man börja avrätta människor. Alltså då hittar de ett utrymme. Så att man måste vara medveten om den arenan man ska agera på. Och ha överblick på den arenan. Och så måste man vara spekulativ. Man måste spekulera i vilket uttryck kommer på en framgång. Sen kan man ju börja prata om då den samhällsbilden som man ger. Det är ju där det viktiga är någonstans. Om jag då ska in på bioarenan och uttrycka mig på bioarenan. Den samhällsbilden som ligger i grund för min syn på tillvaron. Är jag trogen den eller inte? Är det den jag vill reproducera? Eller vill jag köpa en ny bil? Är det det jag siktar mot? Vill jag leva ett Hollywood eller ett LA-liv? Man måste fortfarande vara trogen mot sitt egna intresse. Men för mig så är det inte fult att spekulera. För mig är det en självklart förutsättning med att vara verksam med någonting som handlar om kommunikation. Det är egentligen en förutsättning med att vara människa. Så fort du kommunicerar med en annan människa så måste du förstå om jag ska höja rösten eller sänka rösten. Eller om jag ska agera på ett visst sätt. Så fort jag vill få någon att lyssna på mig så ingår det ett skådespel att skådespela på någon annan. Så hela tiden tänka på vilken arena man vill vara. Hur ska jag agera på den arenan för att de bilderna jag har gjort ska bli sedda och få uppmärksamhet. Det måste man göra. Och jag blir förvånad, jag är professor på filmhögskolan i Göteborg. Jag försöker prata med alla studenterna. Vad vill ni att filmen ska visas någonstans? Och ingen av dem kan säga vad de vill att filmen de gör ska visas någonstans. Och det blir ju nästan helt omöjligt att göra en film om du inte vet vilket rum den ska visas. För då vet du inte heller vad du ska förhålla dig till för begränsningar. Så man hoppas liksom, det är en väldigt, väldigt gammal bild som vi måste ta hål på. Vi hoppas att man ska vara ett utvalt geni. Och att det som man har gjort på något sätt, då ska bara, folk ska bara omfamna det och tycka att det är helt otroligt och fantastiskt. Nej, det är hela tiden ett avkännande av arenan och väldigt mycket socialt spel liksom för hur man får en position där det man gör blir tittat på och blir bättrat. Ett klipp som är roligt att prata om då, för då har jag några kompisar som gjort Epic Split-klippet, har ni sett det? Det här från Claude Van Damme som står i Epic Split mellan... Har de flesta sett det, eller? Ja. Annars är det roligt att titta på det, men nu kollar vi inte på det. Men, för det innehar också någonting som Hollywood-dramaturgin använder sig väldigt mycket av. En person som vi har en sorts relation till, som har förlorat sin värdighet, men nu är han tillbaks. Och jag skulle vilja ha en övning på filmhögskolan som är okej, nu ser vi vem som når får flest tittar. Nu ska vi spekulera i vad klickar folk på när de är på YouTube.
För sen kommer den viktiga diskussionen. Vad är det vi ska för bild vi ska förmedla? För den är ju, där pågår kampen tycker jag när det gäller vad vi ska göra med det här uttrycket. Ska vi reproducera bilder som gör att människor får dåliga idéer om tillvaron eller inte lär sig någonting om tillvaron? Eller ska vi reproducera bilder som vi står för själva när vi tittar på tillvaron? Jag har ju varit mycket i Hollywood nu och jag kan säga att 9% av de personer som är aktiva där, de har övergett sitt egna intresse. De har liksom inget intresse i innehållet längre, utan de har flyttat det utanför sig själva. De har inte någon riktigt grundläggande samhällssyn som blir viktig att föra fram, utan de spekulerar i ekonomin istället. Och det blir jävligt tråkigt, det är så energidödande så det finns inte. Men kom ihåg det där med spekulationen, att den är inte ful och den måste göras. Man måste också veta vilken arena man sitter på. Vad är det de bilderna vi gör? Ska fungera? Vad ska de visas? Och FG Tarmongo där efter premiär, då var ju den liksom, det var 3500 personer som såg på den på bio. Det var ju totalt katastrof, liksom om man tittar på en biofilm. Men det spelar ingen roll, för vi hade lyckats skaffa oss ett kulturellt kapital liksom. Och det är ju så fint med konstbranschen att den älskar provokatörer, att liksom är det provocerande så blir det intressant igen alltså. Jag tror att många delar av vårt samhälle tycker om det. Liksom. Någon sorts städad provokation får du vara. Det får inte vara okontrollerad provokation. Det måste vara trygg på något sätt ändå. Det var det när vi var oss då. Men, och så skulle vi börja söka pengar för den kommande filmen, Det ofrivilliga. Och då någonstans när jag höll på med Det ofrivilliga, då lyckades jag börja formulera mig tematiskt vad jag ville göra. Jag kan inte säga att jag visste det när jag gjorde i Tarmongo. Nu gjorde i Tarmongo var det mer intuition. Jag ville göra de här bilderna bara. Jag kunde inte själv liksom säga varför de skulle vara i samma film och sådär riktigt. Men när jag började med Det ofrivilliga så kunde jag börja uttrycka mig som att jag var intresserad av gruppen och individen. Att jag var intresserad av nästan ett sociologiskt perspektiv. Jag ville uttrycka den filmen. Jag ville genom fem olika historier visa på hur fundamentalt det är för människan att vi är ett flockdjur. Och hur kommer man då åt det där med att människan är ett flockdjur? Jo, då blir det ganska uppenbart efteråt när jag tittar på de här olika situationerna att jag sökte efter dilemman. Och dilemman är ju jävligt fint. Alltså. Dilemman är ju en otroligt... Alla kan nästan identifiera sig med ett dilemma. Och ett dilemma skulle jag säga det är att man har man har två eller flera val, men ingen av valen är lätta. En individ hamnar i en situation, eller en grupp hamnar i en situation där tvingas att ta ett val, men ingen av valen är lätta. Och jag skulle också vilja säga att någonting som är specifikt för dilemman är att de är väldigt lätta att identifiera, men svåra att handskas med. Och då skulle jag vilja ta några exempel av dilemman. Och de här dilemman som blev i Det ofrivilliga. Jag tänkte plötsligt att alla kommer i mitt eget liv. Ja, det är situationer som jag har kommit ihåg från min uppväxt. Eller någon har berättat någonting för mig. Återigen någon som har berättat någonting som har varit intresserad av att berätta för mig. Intresset liksom för det som vi ska filma. Att man inte glömmer av det, för det är så lätt att man börjar hitta på, vi ska hitta på en historia och sen händer den här karaktären någonting liksom. Men om man bara tittar på de situationerna som man själv kommer ihåg i sitt liv, då plötsligt inser man, fan, den är jävligt intressant. Varför kommer jag ihåg den? Jag borde filma den. Och då kan jag berätta om en då som var en kompis som jag hade berättat. Han kanske berättade den när jag var i så här 12-13 års åldern. Och han hade åkt buss ner till Alperna för att åka skidor. Och det är en sån här långfärdsbuss. Och den här bussen går längs efter autobahn. Och den stannar vid ett raststätte och alla ska gå ut och äta och så vidare. Innan de stannar, då ska den här killen tvungen att gå på toaletten. När han är på toaletten i den här bussen så kränger den till så han råkar dra sönder gardinstången inne på toaletten. Det är en sån här liten fjuttig grej liksom. Så han försöker hänga upp den där gardinstången. Det funkar inte riktigt, men han tänker inte så mycket mer på det. Och de går ut och äter på det här raststättet. Och sen så när de går ombord igen på bussen, Då står guiden där och räknar in alla. Och så säger hon, vi ska alldeles strax åka vidare, men innan dess vill gärna vår busschaufför säga någonting. Och busschauffören, han tar mikrofonen och han riktar sig främst mot en grupp ungdomar längre bak i bussen.
Och han säger så här, ni får gärna spela musik och ni får gärna ha roligt sådär, men ni kan inte ha sönder grejer. Det går liksom inte. Och min kompis började tänka, vad fan är det den jävla gardinstången han pratar om eller? Men, ja, det blir väl snart på väg. Det är bara att den här busschauffören är så jävla upprörd, så att när han går tillbaka så sätter sig bakom ratten och bara väntar på att han kör vidare, då stänger han istället av motorn och så tar han mikrofonen och säger, ja, tyvärr är det så att jag kommer inte köra vidare innan den som har gjort det här erkänner. Och det tycker jag är ett utmärkt dilemma. Då har den här killen två val, han kan vara tyst eller han kan säga att det var han som gjorde det. Och det är inte lätt att säga att det var han som gjorde det. Det kommer vara jobbigt. Och det kommer vara ännu jobbigare att vara tyst. Och man har en litet ögonblick där när man kan säga, ursäkta, hallå, det var jag. Missar man det ögonblicket så blir det bara svårare och svårare. Och när jag då höll på med det ofrivilliga så började jag tänka, ja men fan, den här situationen handlar ju precis om vår rädsla att tappa ansiktet. Det handlar ju precis om en yttre bild på oss själva. Att våga ta skammen där då, liksom, och säga att ursäkta, jag har inte sagt någonting. Så då letade jag efter väldigt många sådana situationer, liknande situationer som skulle utspelas i olika grupper. Det var en grupp som var 13-åriga tjejer. Det var en som var ett 60-års födelsedagsfest och så vidare och så vidare. Och jag var ganska trogen mot hur det gick till i de här verkliga exemplen som jag hade. För det handlar, man behöver inte så ofta vara så jävla spektakulär, utan man ska vara spektakulär i det triviala. Det går ju att vara det också. Så jag försökte vara väldigt trogen till de verkliga scenarierna, hur det går till. Och i den här bussituationen, då hade då min kompis varit tyst liksom en halvtimme eller liknande. Och sen så hade det här ungdomsgänget längre bak. Det var en kille i det gänget som var så full så han hade somnat mot fönsterrutan. Så de andra väckte honom. Du, hallå, är det du som har haft sönder gardinstången? Och då, jag vet inte. Ja, det var väl jag. Så han tog på sig den här skulden och så började han köra vidare sen. Och så scenariet i sig stämmer väldigt bra överens med det ofrivilliga. Men i det ofrivilliga så satt jag ju då Maria Lundqvist i bussen. Och hon var den här personen som hade rört sönder gardinsången. Jag vet inte om ni vet vem Maria Lundqvist är, men hon är en skådespelare i Sverige som jag tyckte var jättebra. Men hon hade också varit en person som stod upp liksom för ett ideal i en situation som blev lite offentlig med någon annan skådespelare som hade gjort något dumt och så. Så hon offentligt så var hon en person som vågade säga det som är rätt och riktigt och så vidare. Och jag älskar den typen av approach, att man lägger inte förklaringen i vem individen är, utan man lägger förklaringen i hur situationen ser ut som gör att vi kan agera på olika sätt. Och väldigt ofta så brukar man ju förklara ett händelseförlopp i en film. Jo, men han hade väldigt svårt när han var liten och därför nu hände det här och det här. I vuxen ålder och så vidare. Men jag vill istället skapa en situation som gör att även en person då som tycker är moralisk har civilkurage och så vidare, även den personen kan handla på ett felaktigt sätt om bara situationen ser ut på rätt sätt. För att förutsättningarna i situationen gör det möjligt. Och för att vara riktigt elak då, som jag också tycker är roligt att vara mot karaktärerna, så lät jag istället det vara två föräldrar som har en liten pojke som har Down-syndrom på den här bussen. Och efter ett tag så kommer de fram till guiden och säger, jag tror att vi har någonting som Björn här vill berätta. Och då tar den här killen med Down-syndrom på sig skulden för att ha sönder den här gardinstången, medan Maria Lundqvist sitter här precis bredvid och håller tyst bara. Och då är det fantastiskt att man kan göra det trovärdigt, när man verkligen kan få, nej men det här är, det är möjligt, jag kan identifiera mig själv och agera på det här sättet. Jag ska visa ett annat tv-program som jag tycker är helt fantastiskt, som heter Taxi Driver Interview. Där jag har aldrig lyckats överträffa det här ögonblicket när någon försöker rädda sig själv från att tappa ansiktet. Och det är minspelet. Den exaktheten som uppstår liksom i det minspelet. Vilken beskrivning det är av kampen att försöka slippa tappa ansiktet. Och då är det, jag ska berätta lite vad det är först. Det är nämligen en taxichaufför som har misstag och hamnat i en direktsänd BBC-studio. Där det är ett nyhetsprogram och det ska handla om internetfrågor. Och den här taxichauffören inser ju när de säger namnet Guy Cuny
att det här är ju fruktansvärt fel. Se på hans minspel när han gör det. Och kolla vad som händer efter detta minspelet. För det berättar så mycket om hur vi människor agerar. And the growth of music online. Well, Guy Cuny is the editor of the technology website News Wireless. Hello, good morning to you. Good morning. Were you surprised by this? Och hur han sen antar den här rollen då och börjar spela den. Och då börjar hur hela konventionen av en nyhetssändning ligger över det här som pågår. Det är två personer som är livrädda för att det ska uppstå ett obehagligt ögonblick. Ett obehagligt socialt ögonblick. Så att man försöker aldrig så långt det är möjligt att förhindra det. Alltså, journalisten hör ju inte ens att han bara säger nonsens. Ja. Så att hon är lika upptagen av honom att inte tappa ansiktet. Och jag tror att detta är bland annat en förklaring varför film är så jävla konventionell. För att vi försöker anpassa oss efter en överbyggnad, hur vi tror att det ska vara. Och så överger det som vi tycker är sant. För vi försöker bara anta rollen som vi förväntas vara. Vi antar en roll som vi förväntas vara som regissör, eller som skådespelare, eller som producent. Och hur har filmen sett ut innan? Alltså vi börjar härma någonting utan att vara medvetna om det. Och det var roligt, för idag så på litteraturfesten där borta så pratade jag med Lena Andersson. Och slutändan blev nästan konklusionen att vi har två väldigt olika världsbilder, hon och jag. Hon har en världsbild av att människan är en rationell varelse. Att vi är beslut som är eftertänkta och liksom utifrån att vi är intellektuella och vi har en överblick på varför vi gör som vi gör. Men alltså jag tror mycket mer att människan är en imiterande varelse. Jag tror att vi härmar det vi har sett innan. Och det är ju jättefint att se hur han härmar då en internetexpert. Och han är ju ganska bra. Han skulle ju kunna bli internetexpert bara han har gjort det här på gången. Och antagligen klarar sig lika bra som många andra internetexperter som uttalar sig till det. Och just det här härmandet. Jag har ju undersökt det här härmandet i många filmer som jag gjort. Jag ska komma tillbaka lite senare. Men jag kan bara berätta om. Som det var med första filmen då som gjorde Gitarrmongot. Den var inte finansierad förrän vi kanske hade filmat 3/4. Andra filmen, Det ofrivilliga, så fick vi ett utvecklingsstöd. Då började vi filma två av de här delarna. Vi skulle börja med den tredje delen och vi hade fortfarande inte fått ett ja från långfilmskonsulenterna. Och vi hade tagit med banklån och så vidare. Och till slut lyckades vi precis trycka igenom ett ja då hos en av de här. En av de här konsulenterna. Och så att jag tror att det är jätteviktigt att komma ihåg det om man vill hålla på med långfilm, om man vill göra det utan att filma, att man försöker säga att skriver man bara ett väldigt, väldigt bra manus då kommer man få pengar. Och det är inte sant. För det är nästan ingen som kan avgöra vad som är ett riktigt, riktigt bra manus. Om inte man har en relation till regissören, om man inte har en relation till sammanhanget, då kan jag säga att detta går verkligen att genomföra på ett fantastiskt sätt. Och ett sätt för att liksom bevisa det tycker jag är, många pratar om att Fucking Åmål var ett otroligt bra manus. Där har vi verkligen ett bra manus. Och det fick ju inte stöd förrän vid tredje eller fjärde gången de skickade in det. Det skulle handla om en sån barnfilmskonsulent tror jag som stöttade den filmen. Så att man lär ut ett sätt att göra film som inte stämmer överens med hur det faktiskt produceras. Utan det är nästan det där manuskonsulentsystemet som finns nu. Det är ett sätt som gör det mycket lättare för människor att säga nej. Så om jag får in massa manus till mig så kan jag, så läser jag dem då. Och så kan jag säga nej till alla som inte har en social kontakt med. För har jag en social relation där det är någon person som jag känner som kommer med det, då blir det jävligt svårt att säga nej. Och det är de manusen som får jag. Är inte de manusen som är bäst som får jag, eller som är bäst just för det. Det är ju extremt svårt att avgöra vad som är bra manusen. Så tro inte att man kan sätta sig och nu jävlar ska skriva ett riktigt jävla bra manus och då kommer man förstöra. Utan det handlar om att ha en producent som kanske är en av konsulenterna känner innan, eller man kanske har gjort en film innan som man kan ta med sig och andra. Och till och med, eller när det var det ofrivilligt så var det så långt som vi nästan hälften som vi hade filmat innan vi fick ett ja från den konsulenten. Och det var verkligen att vi fick trycka igenom det där jobbet. Och så hade vi ganska roligt när vi gjorde den. För vi satte väldigt höga
målsättningen med det. Vi sa att vi ska premiär i Cannes 2008. Och det var ju ett sätt att göra det ännu mer att de tar en risk, de här konsulenterna, om de säger nej. Och det var också ett sätt att öka vår egen prestation. Och det var också ett sätt att ha en målsättning. Och målsättningen i sig, att den finns målsättningen, gör också att det blir möjligt. Men om man bara hoppas att det ska ske, då är det ju väldigt, väldigt liten chans att ske. Men om vi däremot säger så här, vi ska ha premiär i Cannes 2008. Vad behöver vi då göra för att det här ska ske? Bland annat så kan vi ta kontakt med en fransk samproducent som vi vet är bra på att få med filmerna i Cannes. Och gillar han då någonting vi har gjort så kan vi starta ett samarbete med honom. Och det var det vi gjorde. Man förstår att filmen måste vara utformad på ett visst sätt. De har en viss typ av smak där. Det är inte vilken typ av film som helst som kommer att komma med på den festivalen. Man kanske måste ha ett ämne som är anpassat efter det rummet. Men om man sätter målsättningen, då börjar man ju också anpassa sitt sätt att göra filmen. Man ökar sin egen prestation, man förstår att man måste ta i väldigt mycket. Jag måste vara jättenoggrann, jag måste se till att de här bilderna blir väldigt, väldigt bra. För annars, det är hård konkurrens som kommer in där. Men så fort målsättningen är gjort, då kan man också öka sin egen prestation och planera så att det blir möjligt. Och så gick ju det hem, och då var ju det fantastiskt. Och då skriver den här långfilmskonsulenten kram och sånt där i avslutningen av det de tycker. Och vi skriver bara tillbaks, så kul att du har varit med ända från början. Och han fattar liksom aldrig att vi är ironiska. Samtidigt måste man ha respekt för det där yrket, att sitta där och liksom välja bland 200 mål. Det är omöjligt att säga vilket som är bäst eller inte, om inte man har börjat bygga upp en relation med dem. Så att jag tror att det är nog inget roligt yrke överhuvudtaget. Men återigen, manuset är inte det som gör att man tar ett beslut. Utan hur man gör någon trygg i sitt beslut, det kan gå till på sig extremt många sätt. Men det handlar ju om att de ska vara trygga för att till slut kunna säga ja. Eller att de ska vara så socialt pressade så blir det en konsekvens för dem. När vi skulle få med den här långtidskonsulenten, nu gjorde vi en kort film. Som... vi använde för att förklara hur vi ville göra det ofrivilliga. Och den är också en situation som där en person agerar utifrån ett visst sätt för att slippa tappa ansiktet. Och när vi höll på att spela in den här filmen, då hamnade jag själv i en situation som blev typ som Taxi Driver Interview. Alltså där jag i min roll som regissör jag var rädd att inte leva upp till den. Vi ska kolla på filmen först, så ska jag berätta om den situationen. För den har varit extremt lärorik för mig, den situationen. Byström, jag har fan inte dött någon som hoppat härifrån. Jag vet inte. Har det? Men hade jag vetat det har du sagt, eller hur? Så jag var knappt varit här på 2 år. Hur ska jag kunna veta det? Men du bor ju för fan här. Det är klart att han vet om det är någon som har dött här för 2 år sedan. Det fattar du väl? Är ni dumma i huvudet, eller vad fan är det frågan? Jag har aldrig dött en enda karaktär i mina filmer. Jag är inte stolt över. Det är så många som inte har haft ihjäl massa karaktärer och den där filmen. Men så det kan alltid tänka på, om ni tittar på någonting, det är aldrig någon som kommer dö eller så. Men den här använder vi som för att sälja in det ofrivilliga också, så för att försöka få pengar. Och då var manuset egentligen 4 sidor synopsis där vi skrivit händelseförloppet i de här olika situationerna. Då hade vi tänkt att det här skulle vara en av händelseförloppen som vi skulle få vara med vad som hände nere på campingen sen mellan det här gänget och sådär. Vilken fruktansvärd midsommar de skulle ha. Men den blev lite såhär, eller vi kände att den blev liksom färdig med den när vi hade gjort den här kortfilmen, och det funkar så bra i sig själv, så att då skippade vi den och hittade på, eller körde vi någon av de andra delarna. Så. Och bara komma tillbaka snabbt till liksom manusprocessen. Det som jag brukar göra som metod är att jag pratar väldigt, väldigt mycket om innehållet och situationer som har någon effekt på den som lyssnar. Till exempel berättar jag mycket om den här busshistorien och hon som drar sönder gardinstången. Alla kommer i kontakt med och säger någonting hos själva. Och sen så berättar de om någon erfarenhet som de har haft. Och då är det något som är intressant, så snor man bara det direkt. Och det är det absolut effektivaste sättet att skriva manus, tycker jag. För att
Direkt när jag berättar någonting för någon annan, då får jag också känna av hur det funkar. Om jag ska lägga upp min berättelse på ett annat sätt, eller om jag ska behöver in någon ingrediens. Jag känner direkt när det är något område som är lite svagt, där jag inte får någon kontakt. Och man lär sig jättemycket på att berätta om innehållet i en film. Och jag tyckte nog att när jag gick filmhögskolan, då har man fått lära sig tvärtom, att man ska inte berätta om det man håller på med, för då förstör man liksom det. Men jag tror att det egentligen handlar om oss, att det är lite jobbigt att berätta om man inte helt bestämt sig, för att då utsätts man för den egna osäkerheten, att jag kanske ska tvivla på det jag har gjort. Är det verkligen rätt, det som jag har gjort? Eller det jag har valt att filma? Men det handlar egentligen bara om uthållighet, skulle jag vilja säga då. Man har valt rätt, men hur man sen ska komma fram till hur det ska göras, det kan ta lite olika lång tid. Och det gäller att ha uthållighet när man ska göra det. Man ska våga utsätta sig för det om och om igen. För till slut så fattar man, just det är så jag ska göra det. Det är så det behöver göras. Och det är lite grann som att man försöker hitta en idé som ska garantera ens energi under en hel process. Alltså jag hoppas att jag ska hitta en idé så det gör att nu är det bara att köra. Så kommer det aldrig vara, utan man kommer ha en idé och så kommer man tvivla på den under vissa perioder. Och sen plötsligt kommer man nå ett steg när man går vidare. Och så kommer det gå ner igen. Och sen så plötsligt når man ännu en nivå upp. Liksom. Så man gräver sig djupare och djupare i de idéerna som man initierar. Men just det här med att våga utsätta sig för de här situationerna. När man försöker kommunicera den till en annan person. Är jätteeffektivt och jättebra. Och någonting som ju naturligtvis gör att man använder sig av många fler hjärnor än sin egna hjärna bara. Det blir också en helt annan dynamik. Och... de flesta riktigt bra idéerna är det nästan alltid någon annan som har sagt. I alla mina filmer. Den här situationen som jag var med om på den där bron som jag lärde mig jättemycket av och som också var en precis spegelbild av alla karaktärerna i det ofrivilliga. Det var att inspelningen i den här filmen var 3 dagar. Vi hade 3 olika kamerapositioner. Det var ju 3 bilder, så det var liksom 1 kameraposition varje dag. Och den andra dagen, ni såg den här halvbilden, eller den här bilden som var lite tätare på dem, den tätaste bilden. Inför den dagen så hade jag jättestora planer för en bild som jag tänkte, det här kommer bli fantastiskt, den här bilden. Och då hade vi gjort så att det hade byggt ett högt torn med så här byggställningar på bron. Och på den bron så hade vi satt en gibbarm. Som är en sån här lång arm där man kan sätta kameran längst ute på den här armen. Så att den skulle liksom filma utifrån luften ovanför vattnet in mot bron. Så man skulle liksom se honom när han stod så här utanför, väldigt exponerat då med vattnet nedanför. Och problemet var att jag hade aldrig sett den här bilden. Jag hade ju bara en tanke i huvudet hur den skulle se ut. Och jag hade kanske hållit någon kamera utanför och liksom lyckats ta någon bild lite grann sådär. Och det var ett jäkla jobb att bygga den där ställningen. Och det blåste mycket. Och hyra den här i Dolly, den där gibbarmen, den där positionen. Det var liksom något av det dyraste jag hade hyrt då liksom, under en filminspelning. Och efter liksom en halv dags arbete så var till slut hela den här konstruktionen klar. Och så kan man ju koppla in en kabel till monitorn så man äntligen får se bilden. Och i samma ögonblick som jag ser bilden så inser jag att jag kommer aldrig använda den här. Det här ser totalt konstruerat ut. Man börjar bara reflektera på hur sitter kameran där ute i luften. Och det känns liksom riktigt kast. Och vi ska gå iväg och äta lunch. Och sen direkt efter lunch ska vi börja med tagningarna då. Under den här, jag tror aldrig jag har gjort av så mycket energi någon gång på tankeverksamhet som under den lunchen. Då brottades jag med den här tanken då. Jag ska... Fan, vi spelar in scenen och sen så gör vi så att jag hör av mig till alla ett par månader senare och säger att jag tänkte fel, vi måste ta om bilden eller vi måste ta en ny bild eller liknande. Jag hittar på en ursäkt senare. Jag tar inte konflikten nu, jag skjuter den framför mig. Jag inser aldrig under det här ögonblicket att jag håller på att göra samma sak som huvudkaraktären i filmen. För att slippa tappa ansiktet, slippa liksom förlora min identitet som regissör, så ska jag då bara låtsas som att jag vet vad jag håller på med.
Men någon gång i slutet av den där lunchen så bara, fan, jag måste säga det. Jag måste säga att det är, jag har tänkt fel. Jag vet inte hur bilden ser ut. Vi måste riva tornet. Så jag samlade alla och det var 25-30 stycken i det där teamet. Och så, ja, egentligen ska vi ju nu börja med inspelningen. Men jag måste erkänna att jag har tänkt totalt fel. Jag kommer aldrig använda den här bilden. Ni måste sitta och vänta på mig. Då fanns det en sån här båtbyggarvarv där nere där vi hade... Där vi fick vara. Ni måste sitta och vänta på mig där medan jag går upp, runt uppe på bron och försöker hitta den bilden vi ska använda oss av istället. Och jag hade nog trott att nu kommer det bli lite myteri här. Eller folk kommer lägga sig i. De ska också hjälpa till. Det är ju en fin egenskap. Men det kan också vara att man inte då kan vara riktigt känslig för sitt egna instrument. Men då var det en erfaren ljudtekniker som hade varit med och jobbat med... Han har jobbat med massa olika, Roy Andersson och Marie-Louise Ekman och, under många år. Och han kom fram och sa till mig så här, nu ska du veta, nu litar jag ännu mer på dig. För han förstod väl också att jag var rädd att det, att det skulle tappa, liksom, ja, att det skulle bli myter i då. Men han bara, nej, nu litar jag ännu mer på dig. Och jag tror att jag förstod någon gång efter detta att detta var ett extremt viktigt ögonblick för att enda anledningen till att jag ska vara regissör, det är att jag litar på mitt egna instrument. Att jag vågar låta det styra mina beslut. Och det är ju ganska, en filminspelning är en intressant situation på det på grund av att det är väldigt dyrbart och kostsamt att hålla på. Så om det är så att jag inte har nått fram så måste jag vara liksom säker på mitt eget tyckande för att jag ska kunna pusha den här inspelningen en dag till. Eller jag måste kunna säga att vi får satsa, det får kosta mer pengar. Ibland kostar en inspelning av liksom ett par hundratusen. Men om det skulle vara så då att jag i det ögonblicket övergav mitt instrument. Om det skulle vara så, vi kör på, det är väl okej. Okay. Då har jag också övergivit anledningen till varför jag ska vara regissör. För då är det ingen som styr med sitt instrument i sitt tyckande. Det har jag lärt mig jättemycket på. Att man måste försöka lita på vad tycker jag egentligen. Och tyckandet, egna tyckandet är ju så... det kan ju vara så här, men ska skylten vara där eller ska den vara lite åt höger? Ja, nej, den ska vara lite åt höger. Eller ska den vara där? Alltså man kommer nästan alltid åt egna tyckandet när man börjar flytta på objekt. När man börjar testa olika varianter. Det är egentligen, det finns liksom inget... Det finns inget hokus pokus över det egna instrumentet, det egna tyckandet. Och jag skulle vilja dra en exempel som när jag provar castingen på Thomas då i Turist. Den här mannen som springer iväg och sen ljuger för sin familj och han har, eller för de andra, inför sig själv och inför de andra och säger att jag sprang absolut inte iväg. Då tittar man på olika personer när man gör castingen och så tittar man på den här skådespelaren. Hur känns det när han säger det? När han försöker ljuga? Ja, vi kastar en annan. Vem känns det smärtsammast liksom? Det är alltid det jag tittar efter. Ja, det är mycket smärtsammare när den personen gör det. Så att själva jämförandet av olika saker, det är då man kan komma fram till, i alla fall för mig, då kan jag komma fram till, ja, men det är så här det ska se ut. Och jag tror egentligen att alla har det instrumentet i sig, alla definitivt. Så fort man börjar liksom ta egna beslut kring något estetiskt, eller så fort man börjar försöka rita av någonting, då kan man säga, nej, det är inte riktigt så det ser ut. Men att vara väldigt sensibel och vara väldigt noggrann med att inte överge det där, det är då någonstans som det kan bli riktigt bra. Och det är då också det finns en anledning till att man ska rekonstruera. Och alla andra kreativa personer också. Jag tänkte att vi kan ta lite frågor sen till sist liksom. Men jag skulle vilja prata om en sak till som jag bara vidrörde lite innan. Och det var ju det här att jag tror att människan är imiterande varelser snarare än att bli en rationell varelse. Och då tog jag bland annat ett exempel med Lena Andersson som handlade om en sak som Robert Saviano hade sagt, den här författaren som har skrivit Gomorra, den boken som handlar om maffian i Neapel. Och då berättade han att liksom ett halvår efter en Quentin Tarantino-film hade kommit ut runt om i världen. Då började de här unga gangsterkillarna skjuta med pistolen på sidan så här i Neapel. Och det är ju helt orationellt för att det är väldigt svårt att träffa någon när man skjuter med pistolen på sidan. Och
konsekvensen av det blev att blodsutgjutelsen blev mycket större när de sköt. Och polisen hade väldigt mycket större problem att städa upp efteråt. Så att vi imiterar bilder, för jag tror också här har vi någonting som är väsensskilt när det gäller text och bild. För bild har ju den förmågan att den nästan kan skapa ett minne, ett fysiskt minne hos oss själva. Så när vi försöker relatera till situationer i livet, sånt som vi inte upplevt i verkligheten själva, har vi då ett bildminne av det, då är det det vi kommer använda som referens när vi ska agera och när vi försöker orientera oss. Och jag skulle vilja visa en bild för att jag tycker att det finns så extremt naivt hur media förhåller sig till. Det kommer bara vara stillbild, så vi behöver nog inte, eller kanske då, släcka. Om man kan titta på den här. De här unga männen som har hållit på med de här skolskjutningarna runt om i världen. Som ju det är uppenbart att de imiterar någonting. Dels i sin retorik, hur de uttrycker sig. Och de här poserna liksom. Var får man en sån pose ifrån? Alltså man har sett den och man börjar imitera bilden. Och då går det inte att använda sådana här argument som att nej, men jag blir inte våldsam av att jag spelar dataspel. Nej, men du kanske inte befinner dig i riskgruppen. Du kanske inte är den som den procenten som då eventuellt inte har andra sätt att uttrycka sig eller andra sociala kontakter eller känner sig exkluderad ur samhället. Men det är på de människorna som de här bilderna då kan få som tydligast konsekvens. Sen skulle man ju kritiskt kunna säga då, ja men om vi bara håller på med den där typen av bilder, då tränger vi också ut möjligheten att få in andra bilder i våra huvuden som kanske kan ge oss någon information som är användbar i våra liv. Så det går inte heller bara att säga att jag blir inte våldsam av våldsfilm, därför är det befogat att hålla på med våldsfilm. Utan man måste titta på det här utifrån väldigt många olika perspektiv. För de där bilderna som vi får in i våra huvud, de konkurrerar med vilka bilder vi ska lägga vår tid på. Men det här poserandet då som de här unga männen då. Och så kan man ju titta på en tidning som Aftonbladet då, som alla annan media runt om i världen gör, publicerar den här bilden på den här mannen. Och är själva med och reproducerar det beteendet sen. För om en annan person får syn på den där bilden och jag känner också att jag vill ta den här martyrrollen som den här mannen får göra, det är klart att jag kommer börja imitera honom. Och Aftonbladet och media, hur ofta reflekterar de över att de är med och reproducerar beteenden? Jag tycker att de pratar ju som Lena Andersson då. Människan är en rationell varelse, så vi kommer välja bort det, för det är ett dumt beteende. Nej, tyvärr är det inte så. Och det var ju intressant med terrorbombningarna som skedde i Paris då. Hur media förfärades över att den här terrorbombningen som skedde i Danmark, hur kunde den ske så tätt efter det som hände i Paris? Ja, vad fan, media var ju totalt dominerad av den terrorbombningen under de här veckorna som var emellan. Och sen så ansiktena på de här personerna då, som också fick ta en sorts offentlig roll på något sätt. Och det kanske finns en tid nu där vi kan bli mer medvetna om de här sakerna, när vi blir medvetna om vilken kraft utifrån perspektivet på människan har. Alltså vilken kraft vi har när vi kan föreställa oss själva, och vilken kraft det finns i hur vi försöker anta roller när vi blir mer och mer vana vid sociala medier. Men vi måste också göra då i så fall, tycker jag, att vi ifrågasätter mer hur man väljer att rapportera om de här sakerna. Jag ska snart visa ett klipp som är en rekonstruktion av ett misslyckat rånförsök som jag såg när jag var i Stockholm. Jag och Erik Hemmerhoff, när vi var på väg till Svenska Filminstitutet för att finansiera det ofrivilliga, då ser vi plötsligt ett rånförsök mot NK. Och det stämde så fruktansvärt dåligt med hur jag trodde att det skulle gå till. För trots att jag aldrig hade sett ett rånförsök innan, så trodde jag att jag visste hur det skulle se ut, inser jag när jag står och tittar på det. Så jag blir totalt, jag blir bystander-effekten, alltså liksom den som är så här, inte ringer polisen, inte gör någonting överhuvudtaget. Vi ska alltså kolla på det, men jag tänkte bara snabbt, jag ska bara gå in på en sak som jag tycker är intressant, det här utifrån perspektivet. Man ska prata om hur människan agerar då. Det här är utifrån perspektivet då, som vi har på oss själva, att vi kan se oss själva i relation till andra människor. Det gör ju att vi är jättebra på att samarbeta, tror jag. Och det gör också att vi är väldigt känsliga för det här med att tappa ansiktet. Vi försöker anpassa oss för en roll, precis som taxichauffören, försöker man anta en roll om det som förväntas av mig.
Och det gör att skam har en jävla kraft över människan liksom, när det gäller vårt beteende. Alltså skam verkar ju vara liksom någonting som, man kan ju se att djur skäms ibland, andra djur då. Men att människan verkar vara det djuret som skäms absolut mest. Och jag skulle ta ett exempel bara som jag tycker är så talande som vi pratade om innan här idag också. Det är, i Sydkorea så var det en färja som gick under. Och det var en rektor på den här färjan som hade övergett sina studenter för att överleva då. I överlevnadsinstinkt så hade han liksom kastat ifrån skeppet, hoppat ner i en livbåt och klarat livhanken. Sen efteråt när han insåg vad han hade gjort, då skämdes han så mycket så att han valde att avsluta sitt eget liv. Så att man rationellt sett kan välja att avsluta sitt liv i ena änden av en händelse, och i början av händelsen så har man då drabbats av en sorts överlevnadsinstinkt och agerat för att överleva. Det tror jag också är någonting som är extremt specifikt för människan. När jag ska titta på den här filmen, Händelse vid bank, och ni får se där hur förvirrat vi agerar, för att vi tänker oss att vi ska få se något kasino person av ett rån eller sådär. Men när det inte ser ut som det, då blir man väldigt handlingsförlamad. Aftonbladet rapporterade om den här händelsen som vi såg då. Då var det ju, vi gjorde om lite att vara bank och så här i fiktionen, men du var ju på NK på Hamngatan i Stockholm. Och dagen efter kunde man läsa i Aftonbladet så här: rånförsök mot NK kan ha varit extremt välplanerat. För du fattar att de som sitter och skriver den där har en referens i huvudet som de utgår ifrån. På samma sätt som jag tror att vi hade det när vi skulle se den här händelsen. Liksom, att de här personerna då som beter sig så förvirrat och går till fel ingång. Och det här totalt absurda med mannen som går fram till moppen och lägger den ner och står på andra sidan och pelar och kikar fram mot rånarna och sådär. Alla de här detaljerna var med. Och det var liksom ingen som betedde sig som att detta var ett riktigt, att det var bara riktigt på riktigt liksom. Och de här personerna som går fram och har glass som liksom försöker stå lite närmare och titta på vad det är som händer så man verkligen kan se det. Och det otroliga gapet mellan oss och den här rånaren på slutet, alltså den här personen som kanske befinner sig i sitt mest dramatiska läge någonsin och vår vardag som obönhörligt ska fortsätta liksom, vad fan, du måste gå nu, fan, annars hinner inte vi till det här mötet. Och att du klagar på den här mobiltelefonen, att du inte går att zooma på den liksom, så här. Hur trivialiteten spränger sig in i verkligheten, men där jag trodde att det här skulle vara så dramatiskt och effektivt och att världen skulle stanna upp när det hände, det trodde väl antagligen rånaren också. Plötsligt är jag huvudrollsinnehavare i mitt eget liv, så ligger man där. Och vardagen bara fortsätter. Och det var så många krockar liksom i relation till hur jag trodde det skulle se ut och hur det sedan såg ut. Och jag tror att det är ett väldigt extremt exempel just när det kommer till våld och sådana saker. Då ser vi effekterna av det väldigt, väldigt tydligt. För vi har så få andra referenser av det i verkligheten. Så att då känner man verkligen hur påverkade vi är av de där bilderna. Bland annat så är det vanligt att polisen i Sverige får höra att av samma som blir gripen och så, ska du inte läsa upp mina rättigheter och sådär. Man har en referens som kommer från en amerikansk film. Men däremot så tror jag egentligen då att den typen av film som gör störst påverkan på oss, det är den som handlar om relationer och mer vardagliga saker. Och det finns ju undersökningar som bland annat visar att människor som tycker väldigt mycket om romantiska komedier, de skiljer sig i ganska stor utsträckning. Det är sådana faktor jag älskar ju. Men så att i grunden på den här spekulationen som man då gör för att erövra ett utrymme, så har det också varit väldigt viktigt för mig att man tycker att de bilderna man skapar stämmer överens på något sätt med den synen man själv har på världen. Och det är ganska tacksamt med film då, för det finns så många stereotyper som har blivit reproducerade om och om igen som man kan bryta mot, och man kan hitta energi genom att bryta mot de här stereotyperna. Och det är ju någonting som jag sysslat med ganska mycket i Turist, och den här mansrollen som jag försökte bryta med i den
den här förväntningen på mannen, och mannen som hjälper och står upp för sin familj och så vidare. Som kanske är den mest reproducerade mansrollen som finns. Är det någon som vill fråga någonting? Ni kan gärna fråga någonting efteråt också annars, om ni vill det. Men annars är jag klar. Jag tänker att det är mycket.